Hej och välkommen till Scandinavian Photos första video om Sonys senaste kamerasläpp, A7S Mark III. Denna kamera är kanske den mest efterlängtade i år, då vi har fått vänta hela 5 år från den senaste modellen A7S Mark II släpptes. Och stor efterfrågan och efterlängtan har funnits på denna kamera. Vad har egentligen hänt då? Vad är de stora skillnaderna från Mark II till Mark III? Jag skulle vilja säga att 4K är ju nu en standard och man kan nu spela in 4K internt i 120 bilder per sekund. Och då har man också släppt lite uppdaterade versioner av deras kodek XAVC. Bland annat används nu intraframe-kodekar som är väldigt bra när man till exempel filmar rörliga bilder, som sport till exempel. Sen har man ju alltid haft lite problem med överhettningen i de här stora DSLR-kamerorna. Framförallt när man kommer upp i 4K, där mycket som ska processas. Och de har gjort en ny konstruktion med, tack vare lite större kropp, att ventilationen runt kameran är väldigt mycket bättre utan att man behöver en fläkt för att få ner värmen. Detta gör ju också att man kan filma över 30 minuter som den förra gränsen var på utan problem. Man har också 2 kortplatser i kameran, både SD och ska man filma i alla kvaliteter så är det version 90 och SD-kort som gäller på den här kameran, och det är kameran väldigt noga med. Sen har man utvecklat en ny standard på kort. Sony har det tillsammans med andra tillverkare gjort det. Och det heter CF Express. Och den behövs om man ska filma i den högsta bildfrekvensen på slow motion. Då behöver man den. Annars klarar man sig med SD-korten i version 90 upp till normal bildhastighet. En annan stor skillnad också att Sony har ju på sista åren släppt en ny XLR-adapter som heter K3. Och den överför ljudet digitalt ända in i kameran. Så att har man en Sony-mikrofon som är digital så blir överföringen helt digital ända in till minneskortet. Och det är väldigt unikt. Det finns faktiskt ingen annan tillverkare som har det. Så vi kommer säkert se flera mikrofoner som är helt digitala. Bruset går ner, egenbruset går ner rejält när man har digital överföring. Kameran är ju den så kallade filmkameran i A7-serien, A7S. Man har valt den fortfarande samma framgångsrecept att ha en 12 megapixel stor sensor bara. Och detta är ju för att då dioderna eller pixlarna blir större och mer ljuskänsligare. Och det behöver inte speciellt mer än 8 megapixel för att rita upp en 4K-bild. Så det är ju en filmkamera. Men det går ju absolut att ta väldigt fina stillbilder då, i väldigt mörka miljöer då bruset blir väldigt lågt. Så de stillbildsfotografer som skulle vilja ha en väldigt ljuskänslig kamera men inte behöver stora bildfiler, så är det här ett bra verktyg för det. HDMI-porten är utbytt till en stor HDMI-port. Mycket för att den här lilla kabeln, utgången, gick ofta sönder, och att den stora HDMI-porten kan nu stöda upp till 16-bitars RAW på utgången för extern inspelning, till exempel en Atomos Ninja 5, en uppgradering som kommer lite senare där. Men kameran klarar också 4K med 10 bitar internt på minneskortet där. Och det kanske man klarar sig långt på om man inte behöver göra andra saker. Det är väl den stora saken skulle jag säga som jag märker där. Knapparna är också väldigt mycket större och sitter utanför chassit. Lättare att känna efter om man inte ser knapparna. Man har flyttat upp rekordknappen från handtaget till på översidan av kameran. Och det är något som jag har själv missat flera gånger när man jagar efter inspelningsknappen i mörkret där. Sen finns det väldigt många andra funktioner som har hänt med den här kameran som gör den väldigt prisvärd och efterlängtad. Och jag tycker att Sony levererar, absolut. Det tror jag de flesta tycker. Men kolla in på mer på hemsidan för mer information. Så får ni veta mer. Ha det bra, hej!